5 personer fick föras till sjukhus efter en busskrasch utanför Främmestad. Totalt ska 12 personer ha färdats i bussen och en av dem klämdes fast i olyckan. Men ingen ska ha skadats allvarligt. Alla passagerare ska själva ha kunnat ta sig ur fordonet. Det har snöat ordentligt i trakterna kring olycksplatsen, vilket har orsakat livsfarliga vägförhållanden. Räddningstjänsten varnar för att det råder blixthalka och att den så kallade svarthalkan kan vara förrädisk. Svarthalka innebär ett tunt istäcke på vägbanan som inte syns på håll och som kan bli en direkt dödsfälla för den som inte anpassar farten.